Tjena, tjena! Det skulle ju vara en debattprogram här, men det skets rejält. Jag, Fernlund och Oskar, vi vart inte oense om någonting den här veckan. Vi brukar ha såna jävla debatter när vi är ute och kör så hästarna blir nästan rädda alltså. Så vi tänkte vi skulle ha någonting på gång. Sen la vi ut att det var några som skulle få önska sig lite vad vi skulle prata om. Men det vart lite glapp på den biten. Så vi tar lite om debatten här som jag får ta själv då, om vi säger så. Sen tar vi vad som komma skall. Det har vi ett riktigt häftigt program, det som komma skall. Ja, nej, det var ju så att vi har kommit på att vi får bjuda in någon annan som jag skulle vilja kunna ha lite debatt med om det ska bli lite tryck i grejerna här. Men ja, vilket fall som helst, det var tre personer som hört av sig vad vi ska prata om. Det var Robin Hedström, ja, han som vann Bajamajareffet där på TV4, som är alltid på kvällarna och surrar med mig lite. Och Patrik har ju gnällt att jag alltid är sur mot honom när jag pratar med honom. Men nu när han hörde av sig och ville att vi skulle ta upp någonting. Givetvis Robin, jag ska vara mycket trevligare nästa gång när du har uppmärksammat vår hemsida. Men han ville att vi ska prata om SVTs grej här. Och ja, där var vi så pass överens, jag, Patrik och Oskar, att vi tyckte att det var ett mycket märkliga reportage. Givetvis ska vi granska, så det har jag ingenting emot. Men då tycker jag att man ska ha lite bättre granskning. Jag tyckte det var lite torft i ärenden och hade inte så mycket. Man ska börja med det såret som visades på Art Online. Ja, visst, det såg inte bra ut, men jag tror inte det såg ut så där i alla de där starterna de pratade med. Och i perspektiv till er alla ska vi veta att under den här tidsperioden har vi startat 300 000 starter alltså. Det är rätt många, och vi har ett sår på benen man hade som man kunde ta fram. Det är olyckligt, jättetråkigt, men jag tror att hästen, vad heter det, har jättebra vård ändå. Och jag hoppas att han kommer ha läka ihop på ett fint vis det där. Men det tycker jag inte jag hetsar upp med. Sen dagen efter så tyckte de att det var så stressigt för banveterinärerna att de inte kunde se hästarna. Och så, jag tycker de har all möjlighet. De har hela kvällen att kunna titta på hästarna. De kan bära ner hästarna där var de sitter och vill titta på dem om så är. Och jag har aldrig sett en stressad banveterinär. Så det var nog lite koka soppa på en loppare där, tror jag. Sen drivningen. Givetvis, den ska vi alltid vara väldigt hårda med. Och där har vi fått Sonja och Jan Olsson inifrån Sala. De undrar om vi inte skulle ta upp det här med drivningen och kanske ha som i Norge och ha spöfritt. Men jag har sett lite norsk trav och jag tycker absolut inte det ser trevligt. De rycker ganska hårt i munnarna på hästarna, slår med tömmarna och härsar på. Jag har sett trav från hela världen och varit på de flesta ställena. Vi ska veta att Sverige har absolut det bästa drivningsreglementet för hästarnas del. Och det är lättare korrigeringar man får göra. Vi har väldigt bra utrustning, kan syna kuskarna ordentligt vad de gör och så. Jag är väldigt stolt över det, att Sverige har så pass hårda regler som de har. Men är det någon som gör en överträdelse, givetvis kan sättas dit. Och det hoppas jag fortsätter. Och sen djurskyddet för övrigt. Det är en av de viktigaste anledningarna att jag fortfarande är tränare i Sverige. Det är att vi har ett djurskydd som är helt fantastiskt. Bäst i världen, vad jag kan tro i alla fall. Och dopingreglementet också är det hårdaste som finns i hela världen. Så det är någonting som gör att man gärna vill vara travtränare i Sverige. Och ja, som jag brukar säga, vad jag skulle vilja vara i min nästa liv, det är givetvis travhäst. Då har man kontinuerlig träning, analyserad mat på bestämda tider. Så fort man får lite ont får man lite massage utan någon. Man blir borstad, man blir ompysslad. Man har ett fantastiskt liv. Man får vara ute i friska luften 365 dagar om året. Och har det bara bra alltså. Nybäddad säng också. Nybäddad säng får man också. Hur bra kan man ha det faktiskt? En travhäst skulle jag gärna vilja vara i mitt nästa liv. Och det tycker jag är ett bra betyg på hur vi tar hand om våra hästar. Här hos Team Westrom är vi i alla fall väldigt stolta över att våra hästar har det bra, får god mat, god skötsel och allting. Sen finns det avarter, men det finns det inom allting alltså. Så att jag tycker att vi ska vara stolta över hur vi behandlar hästarna i Sverige. Och sen SVTs grej de gjorde, det tror jag faktiskt är någon typ personlig vendetta utan några av de här veterinärerna som har varit väldigt irriterande på Göran Åkerström, som nu avgått som chefsveterinär. Så att det var någon vendetta där mot honom som vi drog igång det här. Och ja, jag har ofta tittat på Sportnytt och Sportspegeln. Men efter att ha sett det här och sett bakgrunden på de där reportagerna, kommer inte riktigt sappa över på ettan. Tvåan lika mycket på sporten som tidigare. Jag tyckte det var lite oseriöst, men ja, man kanske är speglad i det där ärendet. Men hästarna alltid ska alltid ha det bra och framförallt bäst. Och det har de till 99,9% i Trav Sverige. Så jag hoppas vi jobbar vidare med det. Spödrivningen.
tycker jag att vi kan ha på en svensk modell med hårda måldomare. Och, ja, vad var det mer som kom upp? Ja, Lars Andersson från Söderhamn, han sa att de som gnäller om det här med barfota, var vi också helt överens. Vi tycker att barfota förbudet nu under de här 3 månaderna är perfekt. Och är det de som gnäller extra mycket, hälsa Lars, då kan de ju åka till Norge. Där kan man ju köra barfota. Så alltså, låt dem köra där. Men vi tycker det funkar bra nu. Våra hästar tror jag kommer må bra utav det här och gå med skor under vissa banförhållanden. Som imorgon på Mantorp kommer det säkert vara jättebra sommarbana. Men vi kan tävla med sommarbalans på fötterna och så. Och, ja, det kommer bli 7 vinnare ändå imorgon på Mantorp. Jag är helt säker på det på V75. Ja, som sagt, vi kommer hitta på något debattprogram här lite senare under, ja, kanske under januari månad. Jag skulle gärna sitta och slänga käft med någon som har lite olika åsikter med, än mig. Så vi får se vem det blir. Men veckan som har varit, vi har inte alls startat så mycket. Vi har haft någon som har varit positiv och suttit fast. Men veckan som komma skall bli desto rivigare. Vi börjar idag, Vincennes alldeles strax ska Apollon Ducasse ut med Nivard. Vagnen barfota runt om där och spännande. Möter Kål med Keeper, kan bli en svår nöt att knäppa, men ja, det kan gå. Så att, sen har vi ikväll 7 hästar på Romme som ska ut. Så att vi har 8 hästar totalt idag. Det fattas 5000 kronor tills vi hoppar över 9 miljoner inkört. Så jag tror vi fixar det idag i alla fall. Annars vore det inte bra i alla fall. Imorgon har vi 2 stycken på V75 på 7 bakom bilen med bägge två. Men bägge har sett fina ut i veckan här. Dream Trotter, Ebony Book och... För de som letar lite skrällar, de måste jag nog absolut säga att ta med dem. Söndag har vi Sim Full Point på Örebro. Rocky vinner ut i ett spännande lopp på Vincennes. Läs på sajten vilken tid det var. Det var 14. Vad säger kameramannen? 40 tror jag. 14:40. Vi lägger ut det i alla fall. Ja, men lägger ut det, kan ni kika där. Måndag är det lite lugnare. På tisdag har vi 9 Points Lucy på Vincennes. Riktigt passande lopp för henne. Onsdag har vi 3 stycken upp till Bergsåker. Varav 2 kupongen. På kupongen. 9 Points Orliel ska sträckas. Och hopp, hopp, hopp. Fecka.se. Måste sträck. När Westholm säger måste sträck, då vet man inte. Det var kanske allvarligt. På julafton tar vi lugnt till Sverige. Men däremot kommer ju Evelina och Camilla åka in till Vincennes. Och försöka plocka in lite där. Och nu kan jag inte uttala det här namnet igen. Men ni får kolla på. Han börjar på B i alla fall. Pococagno. Nej, du kunde inte heller. Så att, nej, vi står över det. Men ni får kika på sajten vilken tid den kommer att starta. Vi får ta fram ett sms här och visa hur det egentligen uttalas. Jag kom på det. Sen har vi en häst som vi managerar lite i stallet. Super Ariel går nog också ut på julafton. Juldagen är det lugnt. Annan dagen har vi inte bestämt vad vi ska starta ännu. Så det får vi se. Här, så här ska man uttala det där namnet i alla fall. Det här ägaren skickar över. Prata med Patrik, får vi se. Bocognano. Okej. Okay. Bocognano. Ja, vi siktar på det. Men, ja, det är väl det som komma skall. Det kommer komma något mer innan jul på Westholm TV. Men nu kommer jag på vad vi var osams om. Det var de där jävla hockeytröjorna vi ska åka runt i som du tycker är så jävla bra, Patrik. Berätta vad det som är bra med det. Ja, men det är väl lite coolt i alla fall. Vi måste ju förnya oss och förnya oss. Få lite andra perspektiv. Inte bara sitta och köra runt i gamla samma trams. Men ursäkta nu. Har jag fattat det här fel eller? Jag vet också att... Vi har lagt hur många miljoner som helst för att sponsra hockeyn. Men då är det väl vi som ska synas där. Inte de ska synas hos oss. Eller får vi pröjs för att ha dem där på oss? Eller? De hockeyintresserade som slår på tvn och säger att Björn Goop kör runt i en färg, så tror jag kommer tycka att det är lite coolt. Måste tänka nytt nu. Leksands IF, är de där? Ja, de bor med mig i P21. De får man köra P21. Nej, de där hockeytröjorna funkar inte. För den delen så tycker jag absolut inte hästägardressar är passande. Jag tycker att jag är på så mycket trav i Frankrike. Jag tycker det är väldigt svårt att lära sig att se ekipagerna. En hästägardress tycker jag man kan ha om man har typ 10 starthästar eller mera. Hästägare som har en häst tycker jag inte ska ha hästägardress. Men det är mitt sätt att se på det. För om ni har varit på Vincennes och sett på trav eller ni ser nu. Det är inte så lätt att identifiera ekipagerna. Och att se Voilocken är inte alltid så lätt. Så att det är lätt om man kan se där vem som kör. Jag tycker att det är mycket smidigare. Men det är min åsikt. Det var i alla fall lite onense där. De där hockeytröjorna, de kan du ha för dig själv. Ja. Det är... Måste bjuda på 2 vinnare också. Det gick inget bra förra veckan. Va? Ja, förresten. Du hade ju nyhetsklipp förra veckan. Jag tyckte du var skitduktig då. Men jag har ju hört ryktes om att du har varit i Stockholm och fått specialkurs. Undrar vad som komma skall.
Hoppas man inte ska sitta och höra på dig på kvällarna i framtiden. Eller, ja, jag lägger locket på. Du lägger locket på, men jag tyckte du skötte nyhetsklippet bra förra veckan. Så jag hoppas, men det var för att jag berömde dig bara. Jaha, var det du tycker det? Ja, men vilket fall som helst så hoppas jag kanske att man får höra dig lite mer på kvällstid. Slipper bara vara på Team Westrom TV. Du kanske vidgar dina vyer. Måste vidga mina vyer, precis som vi måste göra med hockeytröjan. Roses Glory på lördag, bästa spiken. Valör är en chansspik. Men det är emot Ebony Bocco, så du tar ju lite emot det. Men... två hästars lopp. Ja, 7-12 där då. 7-12, det var ju bra spår i alla fall. Ja, perfekt. Ja, men vi rundar nog av där så får vi se. Vi syns väl nog mer innan jul, men... ta lite Västholmvatten. Västholmvatten, ja. Så där ja. Ja, men ha det bra. Ledsen att vi inte bjöd på några hetare debatter. Men ja, det verkar som Oskar och Patrik, de debatterar hårdare när inte kameran är på. Jävlar vilka debatter vi har ibland. Men gröna bussen ikväll, en kaffe där. Ja, gröna bussen. Glöggar ombord på gröna bussen. Passar bra det här vädret. Ja, i morse fick vi inte börja med fortkörningen förrän 8.00. Då var det fortfarande svart ute. Nu har du pratat 11 minuter. 11 minuter utan manus och bara tok. Nej. Nej, veckans plus Robin Hedström som hörde av sig. Veckans minus för Eskilstuna som kör Misty Trottings lärlingsfinal på juldagen. Hur kan man lägga en lärlingsfinal på juldagen? Finns det inga som korreläser propparna på ST? Jag kan ta det med en armbåge. Hej, god jul så länge.